En svensk gränspolis utreds internt efter att flera kollegor anklagat henne för att vara en säkerhetsrisk. Kvinnan i fråga ska nämligen ha haft Vladimir Putin som skärmsläckare och ifrågasatt rapporterna från kriget i Ukraina. Hon hävdar att det som sägs i svensk media är fejk, säger en anonym poliskälla till Expressen. Flera anställda inom polisen ska vara oroliga för hur poliskvinnan som är född i Ryssland och blev svensk medborgare under 1990-talet hanterar sin roll som gränspolis. Det är flera som inte vill jobba med henne längre. Det har varit konstiga uttalanden om att Ryssland inte krigar i Ukraina. Var har hon sin lojalitet? Det kan man fundera kring, säger en polis till Expressen och fortsätter. Hon hävdar att det som sägs i svensk media är fejk. Kvinnan själv vill inte kommentera uppgifterna utan hänvisar till att hon är sjukskriven men betonar att hon är emot kriget när Expressen talar med henne. Läs mer på nyheter24.se.